det här flygsmällegreppet. Som är allt för vanligt där ute. Inte är att rekommendera som ett standardgrepp. Det är även sånt här grepp man hamnar med när man ska spela badminton på midsommar. Men lite innanför västen. Så det är kanske därför det greppet känns nästan naturligt att ta till. Jag tänkte ta er igenom de här situationerna eller slagen där vi kan ha en fördel av att ändra greppet. Eller snarare förstå vad är det ger. Men sen också, vad är då nackdelen med att ändra greppet i detta läget? Vi har vårt neutrala grepp, vi har vårt hammargrepp. Som vi håller en hammare eller som om vi vill hälsa på racket. Här kommer ju vänstran eller stödhanden in i bilden. Och den är otroligt viktig att jobba in i från början. Att när vi har slått vårt slag, att vi hamnar i detta neutrala läget. Där vi kan justera greppet med vår fria spelhand. Om jag är vänsterhänt så blir det ju med högra. Sen när vi då kommer dit, när vi eventuellt skulle vilja ändra vårt grepp. Så gör vi det i förberedelsen innan vi hamnar i vårt ettläge. Är det en overhead så går jag upp hit. Här är jag i mitt ettläge. Redo att slå. Och här har jag ändrat mitt grepp. Om jag nu vill. Absolut inget måste. Men glöm inte att samla ihop dig och gå tillbaka hit emellan. Är vi bak i banan så står vi med racket lite lägre. Om jag då öppnar upp så jag ser förhandssidan. Då stänger jag racket på min backhand. Och då har jag ett backhandgrepp. Och det jag kan åstadkomma med det här då, det är ju att när bollen kommer mot mig och jag slår så pressar jag ju bollen framåt, neråt. Och om jag då dessutom går på den lite över så genererar jag en topspin på bollen. Om jag då istället tittar racket så att jag stänger det på förhandssidan. Då är det samma effekt här. Om jag träffar bollen så här så genererar jag en topspin på bollen och jag kan stå emot bollen om den kommer lite hårdare. Och när jag säger stå emot, hade jag haft mitt backhandgrepp här på förhand, vad händer med en boll som går på racket här? Jo, den kommer ju stiga. Och det vill vi ju inte. Då tappar vi kontrollen. Returen, som är det första jag tänker på, där det kan finnas argument för att byta grepp, är ett otroligt viktigt slag att ha kontroll på. Speciellt som backhandspelare, om du är högerhänt, att vi är här. Att vi väntar på bollen med ett backhandgrepp. För här kommer vi behöva gå. Vi kan räkna med att serven är djup, att den kommer nära servlinjen och eventuellt också nära sidoväggen. Att vi kommer här, att vi kommer in, att vi jobbar på uppstuds och pressar bollen framåt. Och här har vi nytta av ett backhandgrepp så att vi kan möta den med topspin. Just när vi spelar på uppstuds så behöver vi trycka ifrån. Trycker vi ifrån, jag sätter fart på bollen med ett förhandgrepp där racket är öppnat. Kommer bollen stiga. Varför jag godkänner det här lilla greppet, ändringen, att vi stänger racket lite så att vi har ett backhandgrepp. Det är att vi klarar oss alldeles utmärkt med det greppet även på förhand. Här kan vi spela lite bakom kroppen, vilket vi sannolikt kommer att göra om vi vaktar på den serven. Har vi då det här backhandgreppet här så får vi nästan så att vi hjälper oss själva lite om vi är sena i träffen. Ska vi spela med topspin eller ett förhandgrepp, då behöver vi vara långt, långt framme. Men om vi ställer upp och väntar på serven för att vakta på den som går mot sidoväggen så har vi per automatik satt oss själva i en situation där vi har längre till bollen om den går mot mitten. Och då sannolikt kommer vi ha bollträffen bakom oss. Så där kan vi ha nytta av att ha öppnat upp racket lite på förhandssidan. Funkar inte riktigt lika bra på förhandssidan. För att spegelvänt mot argumenten som jag hade på som en backhandspelare, det är ju att du stänger racket med din förhand här. Men det gör ju också att du hamnar öppet, racket öppet på din backhandsida. Och då är vi ju problem om vi förbereder oss och spelar med en bollträff bakom oss på backhandsidan. Det är något annat. Så det är kanske framförallt ett tips för högerhänta backhandspelare eller vänsterhänta förhandspelare. Situation nummer två då, det är overheadspelet. Rent tekniskt så har vi lite tid på oss att ändra greppet eftersom det kommer en lob mot oss. Så när vi börjar resan bak, redan här när jag lägger upp mitt rack i mitt ett-läge kan jag justera mitt grepp efter vad jag ska spela på slaget. Och spelar vi utomhus eller under förutsättningar där vi inte är så bekväma med bollen och sätta så mycket spin på den, då kanske vi lägger upp racket neutralt för att spela platt träff. Men inomhus, vi har känslan på bollen, vi vill generera lite spin, lite effekt, vi ska ha släpp i grejerna. Jag lägger upp det hit och jag justerar racket till ett backhandgrepp. Och varför? Jag har behövt en boll. Okej. Okay.
Så då är vi i vårt ett läge här. Jag har lagt upp racket. Jag står upp. Jag har bollen här jag träffar. När jag då har öppnat upp här, så jag har ett backhandgrepp på racket, så har jag mycket lättare för att gå runt om bollen och släppa racket så här, än om jag då skulle haft ett extremt forehandgrepp. Då kommer jag in så på bollen och det är svårt för mig att vrida handleden och få till träffen, så jag kan inte ens göra det rent mekaniskt. Så jag får press på bollen framåt, jag ändrar mitt grepp, jag går hit och sen går jag antingen skalar jag löken så, eller så skalar jag bollen utanpå ner. Det fina här också med att öppnat upp denna, det är om jag lägger racket här bak, så med detta greppet så har jag mycket lättare för att sätta den här spinnen på bollen, där jag går från bak till över och ut. Alltså den berömda kicken. Det är ett slag som är i princip omöjligt att generera om jag har ett extremt forehandgrepp, där jag går under på bollen och sen tar handleden slut. Så har ni också säkert sett storfräsarna som lägger upp sitt pekfinger här för att kontrollera racket bättre. Jag kan ju trycka ifrån med det. Jag kan få lite mer känsla i träffen här. Det kan du också göra i grundslaget på forehand. Dock så tycker jag att det är emot oss när vi gör det på backhand. Ja, du kanske tappar lite grann, men jag tror vi kan leva med de där procenten. Vi kommer runt, vi kommer på alla sidor av bollen med det greppet. Tredje situationen där det kan vara befogat att byta grepp, det är i lobbspelet. I det här läget, när bollen kommer hit här. Jag vill ju träffa bollen underifrån. Där, och så lyfter jag den uppåt och helst ska jag generera någon typ av backspin. Inte mycket backspin, men lite grann. Och en förutsättning för att generera den backspinnen, det är ju att jag går därifrån och sen hit på bollen. Så att den börjar rotera så. I princip omöjligt att göra om jag går där och genererar backspin på det hållet, för då trycker jag bollen neråt. Och är bollen extremt låg, det är inte denna, då behöver jag inte byta grepp och jag kommer ändå under. Om den är lägre än så, vilket vi ser på padden på allra högsta nivå, så finns det skäl till att öppna upp racket så att vi ser att det ligger helt parallellt med backen och att vi går därifrån och uppåt. Och då är det ett ganska rejält forehandgrepp och backhandgrepp som storstjärnorna spelar med för att komma under bollen. Och då sker den där förberedelsen och justeringen i greppet i förberedelsen. Så när du följer bollen in så känner du också av hur lågt den går. Så du kommer in här och då öppnar vi upp, öppnar upp, öppnar upp. Och sen släpper vi därifrån. Så jag går härifrån, jag öppnar upp, racket följer. Och är jag lågt, ja men då öppnar jag racket så att jag kommer under. När vi är bak och vi möter spelare som spelar i högt tempo mot oss och kanske inte så djupt, utan de tvingar oss att spela utan bägg och framför, att vi här jobbar med att tilta greppet så vi kan gå på uppstuds, skjutsa ner. Likadant här i din forehand, att du lägger fram ditt finger för att få bättre kontroll på racket. Att jag går hit, där. Men det vi ska tänka på här, det är när vi ska spela vår backhand sen. Att vi har lite sämre stöd. Vi tappar ju greppkraft när jag spelar min backhand. Att fingret smyger ner här. Men här håller jag racket mycket med min vänster. Och att jag där spelar in. Eller om jag kör open stance in där. Så jag tycker man ska vara försiktig. Det är inte självklart för mig att spela paddel med det här greppet. I alla fall inte på de första 6-7 åren. Det finns spelare i absoluta världstoppen som inte ändrar sitt grepp. Utan håller det neutralt eller att de kanske till och med jobbar med ett litet backhandgrepp rakt igenom, för det är ganska förlåtande på forehand. Du får hjälp med det på backhand och det öppnar lite möjligheter i overheaden att komma över bollen eller runt bollen med det här lilla backhandgreppet där man har stängt racket lite mot backhand. Det kan ju vara effektivt. Vi är hyfsat lösa bollar och om de kommer på din forehandsida. I övrigt inte. Problemet här om jag alltid spelar med det här greppet är ju att mitt rack är ju jätteöppet på backhandsidan och jag kommer i princip inte kunna ha någon backhand med det greppet. Även i min overhead med det här greppet så hamnar jag ju rakt under. Jättesvårt att få något släpp i min handled eller generera någonting där. Och i princip omöjligt att smasha en boll på ovansidan så att den går ner i backen. Om jag då har det här greppet istället så kan jag ju träffa bollen så att den går neråt där. Och så är det generellt med oavsett vilket grepp vi använder, att om det här nu är optimalt för den rörelsen som vi då rent tekniskt kanske inte ska använda, så stängs många andra möjligheter.
har jag ett extremt backhandgrepp, ja men det är kanske optimalt här och om jag ska smasha. Men jag får absolut ingen forehandboll i.